tjena. Det här är Eddie. Och nu är vi på väg till tågstationen. Eller ja, vi har inte hämtat upp Alvin och Edvin än. Men jag är på väg. Jävlar, fan, jag är taggad som tusan. Vi sitter nu på tåget som snart ska åka till Karlstad. Så ja, vi väntar lite här då. Ganska soligt ute. Här har vi Eddie och Edvin. Vi är lirare ikväll. Ja, lirarna. De har ju solglasögon, det har inte jag. Vad gör vi idag? Vad händer imorgon? Vill imorgon? Ja. Nice. Så Vi ska åka tåg i 20 minuter nu. Och sen typ 20 minuter. 25 kanske. Jag vet inte. Sen kommer vi fram till stationen och då ska vi ta oss till en lägenhet som jag har fått låna. Så ska vi övernatta där och sen tåg och filmar ni imorgon. Ja, vad händer med det? Jag fattar. Ja. Så okej, big moment. Vi lämnar Kristinehamn för att åka mot Karlstad. Känns ju ganska nice, eller vad säger ni? Fett nice, taggad som tusan är jag. Ja. Så att, ja. Det är första gången vi vloggar. Ja. Det här är nytt för oss. Det är ju... Vi får se hur det blir. Edvin här också. Edvin, du kan lätta upp stämningen lite. Nej. Han har sina sådär... Swag, då så går det. Så det vi har tänkt med nu då är att vi ska vlogga så ofta som möjligt. Och ja, lite idag men ganska mycket imorgon förhoppningsvis. Eftersom det är då själva eventet är. Och vi får se hur det blir. Förhoppningsvis lyckas vi få det intressant. Mitt här på tåget så kom Kassler fram. Så att jag tänkte ställa några frågor till honom. Vad jobbar du? Tjena Kassler. Hej. Ja, det är en kamera. Vad gör du på tåget? Va? Ja, vad gör du på tåget? Jag ska till min tjej. Ja, vad bor hon då? Ja, Örebro tror jag. Örebro? Ja, då är det här fel tåg. Va? Nej. Jo. Det tror du är så smart. Det här tåget ska västerut. Du ska åka söderut i sommar. Ja, det var allt från Kassler. Mer blir för jobbigt. Så där, nu är vi i lägenheten. Och där står Brolle och grejer med en fotboll. Och Alvin går runt och tänker på vad han ska göra ikväll. Vi ska kolla på film ikväll. Ja, vi ska faktiskt kolla på film. Och vi ska kolla på de här godingarna. Den där har säkert alla sett. Nyckeln och frihet liksom. Och där har vi en tysk film som är fett bra. Och där har vi en av mina favoritfilmer. The Judge med Robert Downey Jr. och Robert Duvall. Sjukt bra film. Så ni som ser den här vloggen, ni måste fan titta på den då med det. Där har vi en tv, jättefin. En hylla, något. Och här, kolla här på utsikten, den är helt sicker. Wow. Helt sjukt. Tjene. Ja, man ser mig lite här, tjene. Ja, där ser man mig också. Vi ska nu dra ner till typ Ica eller någonting och köpa lite grejer. Typ frukostmaterial.
Och ja, vad säger du Edvin? Va? Godis. Godis. Ja just det, han ska köpa godis. Alvin och jag går på diet. Nej, men vi skiter i godis. Det är bara Edvin som vill ha godis för. Ja. Party. Ja. Ni gungar hissen. Nu åker vi hiss ner. Vi är i lägenheten alltså. Och vi ska vi ska gå och köpa lite grejer för imorgon och ikväll. Ja, som ni sa förut. Ja. Så jag taggar gå ut då. Awkward. Okej. Okej, nu har vi kommit ut från PKs. Vi har handlat lite för film. Vad ska ni veta, här är vegetarisk jättenyttig mat. Ja, just det. Det är inte alls kommer Braila här. Han har köpt godis. Edvin har köpt massa godis har han. Ja. Alltså jag fattar inte hur du kan vara så onyttig, Edvin. Ja, men vad fan då? Godis för 53 spänn. Ja, du borde köpa veganbullar som jag gjorde. Ja, okej. Okay. Så vi går till lägenheten och I guess vi äter mat och sen sätter vi igång the movie. Ska vi äta mat redan? Jag är mätt fortfarande. Vi får gå upp med det här till lägenheten. Ja, vi kan vänta en liten stund. Men vi ska se film och äta i alla fall. Ja, men det är fett nice där. Så ja. Jag kan ju sätta upp laptopen och så. Ja, exakt. Och Edvin kommer förmodligen dricka upp allt sen dricka innan. Här har ni kaffe för 20 spänn också. Det här var konstigt att båda var nämligen uttagen inte på samma ställe. Do or do not. There is no try. Jag tror inte att det här kommer hjälpa. Jag kommer ifrån Ryssland. Nej, det är ju Vitryssland. Killarna, de knycker Marco. Okej, vi fattar ingenting av. Det låter spännande. Nu har vi varit ute och ätit lite. Och vi ska kolla på en film strax. Det blir The Judge till att börja med. Så får vi se om vi hinner något mer. För vi ska inte lägga oss allt för sent. Eftersom det börjar 9:20 imorgon. Och vi måste gå dit också. Men det är inte så långt. Knickarna. De håller på att göra lite setup på språk. Svenska ska vi ha. Okej. Okay. Edvin gör sig redo för filmtime. Jag är så jävla taggad. Han har 2 ton godis i den där hinken. En festis och så lite bakverk här. Ja, fast det där är ditt också. Ja, det är en sak är mitt. Käft. Men ja. Jag har inte stock. Ligger här i den soffan med sin 2 tons hink. Det är en halv liter. Eller halv kilo. Nej. Ja, man kan ju avrunda. Uppåt. Så ska vi se på The Judge. Och den har jag rekommenderat till oss två. Så att vi får hoppas att den inte är dålig nu. För då blir jag ledsen. Ja, då blir jag ledsen när vi ser att den är dålig. Precis. Och då blir alla ledsna och det är inte roligt. Nej, för att då det är inte roligt när man är ledsen. Nej, det är inte roligt. Ja. Så där. Nu har vi precis kollat på The Judge. En av mina favoritfilmer någonsin. Och ja, Alvin gillar den. Och nu så börjar vi bädda lite så. För att vi ska lägga oss snart, I guess. Där har vi Braille, Brolle. Han ska duscha. Och han tänker använda min handduk. Och jag hoppas fan med att den är torr imorgon Edvin, för annars jävlar. Det är inte ett bra svar, men ja, okej. Okay. Ska du inte borsta tänderna eller något? Jag har en stund. Vi går och kollar vad Alvin gör en lite mer. Han ser oss inte. Du kanslar. Ja. Vad är det där? Det är en kamera. Vad? Ja, vad är det där för något? Inte vet jag. Du.
Ja. Oh. You're fucked. Oh, it's nice. Vad är det där? Jag vet inte. De kallar det för Breaking the Fort Wall. Eller det låter mycket cool på engelska. På svenska heter det bryta fjärde väggen. Jag fattar inte vad det betyder. Jävlar vad tungt. Det låter avstöntigt. Just det här är väl köket. Men vad fan Edvin, skulle inte... Edvin, du skulle ju borsta tänderna. Nej. Ja. Men bättre sent än aldrig. Det är sant. Edvin, duschar du 5 i natt eller? Ja. Duschar du 5 i natt eller? Vadå 5 i natt? Varför skulle jag duscha klockan 5 i natt? Jag duschar när jag går och lägger mig. Jag tror Edvin är drog. Okej, nu ska ni se vad klockan är då. Den är 10:11. Ja. Nu börjar hon sjunga. Det liksom ser ut som att man har liksom lagt en typ teckning eller filt med ett speciellt mönster. Du vet vad som går det där borta så finns droppen där. Jag vet. Just det. Därför tar man det där. Deep talk här. Edvin, gå och borsta tänderna! Men nej! Du ska äta din bulle eller? Mm. Kolla vilken snygg bil. Nej, det missade jag. Det såg ut som Ghostbusters-kulen. Jävlar. Vi ska vara där borta någonstans imorgon. Där? Någonstans. I den riktningen. Här är en fett deep bild på dig, Alvin. Lägg till någon bra quote här på den. Ja. Done. Dagen är snart slut. Klockan är ungefär 11:30. Och vi ska lägga oss för att kunna gå upp imorgon. Ja, Edvin är redan på väg. Eddie håller på att bädda här. En väldigt duktig man. I sina bästa år. Imorgon är filmaren. Och vi ska försöka filma så mycket som möjligt därifrån. Oh, det var ett mörkt ljus. Där var det bra, så. Vi ska försöka filma så mycket som möjligt från filmaren. Men vi kommer definitivt filma under dagen. Ja, så vi får se. Förhoppningsvis kan vi filma rätt så mycket inne där. Men det får vi vänta tills imorgon och se. God natt och hallå. Ja, nu har vi vaknat. Och jag ser helt jävla drar ut. Där jag sov Alvin. Och där inne sover Edvin och vi tänkte prova veckan, för jag tror inte att han har vaknat för han har inte kommit upp. Så vi tänkte spela firmafestlåten för honom rakt i öronen. Det kan bli kul. Just det, klockan är typ 8. Jag vet inte svin mycket eller lite, men jag är trött ändå. Vi skiter i det, för vad fan, nu filmar den grejen. Det är nice. Och här har vi våra kavajer. Ja. Ja. Det ser ganska bra ut.
Man ser att det är tidigt i alla fall. Och jag tror det är ungefär dit vi ska. Ja, nu har Edvin vaknat. Och han är just nu inne på toaletten. Och jag vet inte vad han gör, han pissar eller något, jag vet inte. Och Alvin, han tar på sig strumpor. Som en äkta man gör. Vi ska väl snart käka frukost, I guess. Och här är köket, som sagt. Jättefint, här är Edvins frukost. Okej, vi har precis ätit upp vår frukost här. Så att vi ska göra oss i ordning. Och sen ska vi dra iväg. Vi har lite tid på oss. Är ni taggade? Är ni taggade, Edvin? Ja. Ja, han är skittaggad. Ja, jag ser det. Ja, okej. Så vi drar här på oss då. Okej. Vi har nu tagit på oss lite snyggare kläder. Och vi ska alldeles strax gå ner till filmaren. Vi är lite sena. Men vi hinner. Så ja. Jag och Edvin är redan klara. Där är Edvin. Och Edvin står där och gör sig i ordning. Så att om några minuter bara så ska vi dra ner. Så yeah. Där går de, coolingarna. Tjena. Och vi är på väg till filmörnen nu. Och ja, har du något att säga, Eddie? Ja, jag är nervös som fan, för jag har aldrig gjort något sånt här, men det är fett kul. Ja. Det är nice. Ja, det ska bli väldigt kul. Men det är ju lite pirrigt, som sagt. Vi är ju som sagt lite sena också, men det går nog bra. Vi närmar oss bibliotekshuset och arenan. Så vi ska snart gå in och njuta av olika filmer och ha en trevlig dag. Är ni taggade? Ja, vi är så jädra taggade. Ja. Det är helt jävla sick, alltså. Jag är nervös. Ja, ja, jag med. Alltså, jag tycker att det här är bara en waste of fucking time. Alltså, ja. Alltså, jag kunde ju lika gärna sitta hemma och spela League of Legends. Ja, just det. Jag skulle kunna sitta och ranka. Ja, precis. Nej, alltså, så vi alla är alltså taggade. Ja. Så nu ska vi gå in. Och vi hoppas att det går bra. Nu är vi här inne. Och det här är alltså filmpass 1. Här är vår film. Dying Mind. Och det är den enda i filmpass 1 som innehåller våldsamma scener. Nu går vi in och kollar. Ja. Tell me where I am. If you only knew why. Hey. Jag har precis sett vår film. Ja. Den var ganska awesome. Precis, jag tror faktiskt att folk klappade mest åt den. Ja, tror det. Eller, ja. Kändes så i alla fall. Ja. Kanske är lite självgodan här nu, men det får vi vara, tycker jag. Ja, fast i slutet av filmen så har jag en ganska cringe scen där jag inte ska spela så jättebra, så folk skrattar. Jag tycker det var lite roligt faktiskt. Ja, okej. Okay. Och jag tyckte bara att det var kul att alla uppskattade den. För det verkade vara så faktiskt. Nu ska Eddie bli intervjuad. Ja. Så att vi ska leta upp Anton. Han ska vara här någonstans.
Okej, vi har hittat Anton. Han har joinat oss. Jag måste samla mig. Och Eddie har precis blivit intervjuad i tv. Jädra vad coolt. Hur var det att bli intervjuad? Du får en intervju till här nu. Det var väldigt, lite så här läskigt. Mm. Jag har aldrig varit med om det förut. Men jag tyckte jag hanterade det ganska bra, för jag har inte varit med i intervju. Men det var bara jag där. Det är där jag funderar lite grann nu. Mm. Han verkar väldigt intresserad. Han ställde frågorna. Han frågade om det kommer uppföljare. Och om jag hade någon inspiration. Och hur jag tänkte när jag skrev filmen. Och massa sådana där frågor. Det var coolt. Men det är lite... Vi står och spekulerar om vi kanske har vunnit någonting. Nämligen. Nu ska vi inte gå för långt då. Nej, vi ska inte gå för långt. Det blir lite dumt om vi gör det. Men man kan alltid tänka lite. Spekulera. Ja, men ska vi sätta oss och käka någonting? Ja, Edwin vill fika. Ja, vi måste fira. När är det nästa filmpass? Den... Ja, men det har börjat nu. Jaha. Men det är ju 10 minuter emellan. Ja, det började nyss. Ja, men vi kan ju gå in när vi vill, va? Ja, precis. Ja. Okej. Då käkar vi. Yeah. Då går vi och fika nu då. Så blir Edwin glad. nu har vi... ja, vi skulle egentligen ta Espresso House. Men vi insåg att det var väldigt dyrt. Så att vi ska försöka hitta... Och kolla, till exempel Pressbyrån. Nej. Två bullar för 25 spänn. Nice deal. Meanwhile, ja, vi ska försöka hitta något Coop eller något. För att de har billigt fika. Sen får vi hitta någon bänk. Men det lär inte bli svårt. Här har vi massa. Va? Så ja, fika time och sen tillbaka till filmörnen. För att kolla vidare på filmer. Nu sitter vi här och fikar. Vi alla har sån här. Jag kom på Edwin först och då kom Edwin på den. Och sen kom Anton på den. Och sen kom vi på att det blev 4 för, vad var det? 29. Så då gav vi en del dit. Han visste inte om det, men han fick den då. Varför det blev billigt. Så ja, vi sitter och fikar nu då. Vi ska snart gå tillbaka till biblioteket och arenan. Bibliotekshuset. Men först ska vi bara ta en liten paus och fika. Och sen ska vi kolla på filmerna. Ja, mitt i fikat så började de spela på torget. Lite musik. Så Lukas, det här är till dig. Nu har vi precis sett en timme av Nomaratonsfilmer som heter. Och vad det är att det är alltså en grupp som får 24 timmar på sig att göra en film. Och det finns vissa krav på vad som ska vara med. Och det verkar vara som att kraven var att du skulle ha med en cykel, lim och någon sorts papper eller en lapp, något sånt. Vi har sett dem och vi fick rösta också på vilken film vi tyckte var bäst. Sen så var det då 2 stycken lag som vann. Publikpriset och juryns pris. Så det har vi kollat på nu. Nu ska vi gå och äta lunch. Och vi hoppas hinna tillbaka till... kanske ungefär kvart i... Se vad är klockan? Nu är den 2. Ja. Nej, klockan 3. Just det. Klockan 3 vill vi vara tillbaka. Det är en film vi är intresserade av att se. Men man måste äta lunch såklart. Så att, ja. Hej. Tja. Här är Eddie. Vi sitter på Burger House och väntar på att få hamburgare. Du, gissa vad vi ska äta hamburgare. Ja. Herr Anton. Kini, läge. Edwin. Edwin är arg på mig för att jag sket i thaien. Han är skitsur. Jag vill äta på spicy hot, men han gillar inte thai. Det här är ju thai. Va? Du, tyst. Det här kommer upp på YouTube. Ja, de här två har inte is. Nej, jag gillar att dricka en flaska. Han är iskall här. Ja. Eddie, det är du som är lite dum där. Nu väntar vi på mat. Jag kan erkänna det. Alltså, nu hoppas vi maten kommer snart. Är Anton, är det gott eller? Vad tycker du, Edwin? Är det gött?
Nej, jag tror inte det. Alvin sa att det stället såg, men jag tyckte att det var, jag tyckte att det var jättegott det här faktiskt. Titta på min mat liksom. Oj, oj, oj. Det tycker jag om. Det här stället, Burgerhouse, finns utanför Kristinehamn. Vart då? Stolpen. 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 Okej, utanför Kristinehamn, Stolpen, finns det här stället om ni vill käka. Kolla på allt på fritt, de är ju good, nice. Ja, jag vill bara prova att använda den här lilla vloggkameran, så... Hej då! Det är paus igen, och vi har avslutat ytterligare ett filmpass. Alldeles strax är det dags för nästa. Och... det ska bli intressant. Ja, okej. Så, ja, just nu så gick Eddie och Edwin på toa. Och bara för att... Det var långsammare än jag på toa, bara så vet. Och, ja, vi går tillbaka. Jag kan ju inte filma något inne på själva bion, för det får man inte. Copyright. Copyright, ja. Så där är Eddie som filmar och vi har precis kollat klart filmpass 4. Det var många fina filmer där. Vilken var din favorit, Edwin? Ja, alltså... den här som kallas en bortglömd blomma, den var några personer från Kristinehamn som vi då. För det märktes att de filmade i Kristinehamn. Och ja, deras film var... Den var extremt rolig för att den hade... Det enda ordet de verkligen sa i hela var bullar, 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 typ. Den var lite grotesk, eller hur? Den var väldigt grotesk. De sa nej en gång, va? Ja, och nej, sa de en gång. Men den var väldigt annorlunda. Den hade egentligen ingen story som man kunde tänka sig. Utan den var bara ett stort liksom mindfuck. Och man fick verkligen liksom bara... Vad fan är det jag sitter och tittar på? Och även fast man tänkte det, var den ändå väldigt liksom rolig. Det var ju underhållande, var det. Fortfarande väldigt underhållande var det. Riktigt jävla. Håller du med han alltså? Ja, jag håller med. Alvin, hade du någon favorit? Ja, det. Jag gillade den. Där det var två personer som hittade ett lik. Och så snackar de om liket. Alltså de var helt normala liksom. Så jag ser vad den hette. Ja. Det hade en lång namn. Här då. Eller kanske inte. Jag kan inte. Vad heter den? Idealer. Nu funkar inte fokusen så bra, men den heter Idealer de Negation. Det är franskt, men det var på svenska. Och den var sjukt rolig. Jag håller med helt och hållet. Men jag måste nog... om man ska ta på roligt sätt så tycker jag... Den där du pratade om, vad den heter, med blommor. Ja, den bortglömda blomman, eller vad de kallar. Och så den Alvin sa tyckte jag också var riktigt bra. Så det finns många bra bidrag, jag är väldigt imponerad faktiskt. Skitkul! Men snart är filmpass 5, så vi ses! Bloggen. Ja, vi har precis tittat på ytterligare ett filmpass. Och där var det en mellanviktsfilm som var riktigt bra gjord. De hade filmat väldigt bra. Det var väldigt bra skådespel också. Och förmodligen hade de en riktigt proffsig kamera. En sån här 8K-kamera. Så att jag tror inte att vi kommer vinna bästa film i mellanvikt. Men ja, vi ställde upp i tävlingen i alla fall. Och det är det som räknas. Det var kul att komma hit ändå. Det är ju inte avgjort än såklart. Men jag tror att man kan säga att vi inte kommer vinna bästa film för mellanvikt. Men vi får hoppas på andra priser. Och om vi inte vinner något så är det ändå kul att vi ställer upp liksom. Det har ändå varit en helt sjukt stor grej för oss. Eftersom vi spelar bara in filmer eller sketchvideos på fritiden. Så att nu när vi kan ställa upp med sån här, då det känns skitkul att ens bara vara här. Men vi får se hur det går. Ja, här käkar Alvin. Det ser rätt gott ut, eller nej, men vad ska jag säga? Nej, men det är helt okej, jag vet inte, jag är inte så mycket för vegetariskt, så vi tackar mest jag för. Ja, det är kul liksom. Här har han köpt kola. Jag har också köpt kola. Jag har inte tagit någonting än, för att kön är ganska så stor. Men ja, vi får se om jag tar något, annars så tar jag bara en kola eller något. Jag är inte så hungrig, helt seriöst. Men nu snart är det prisutdelning. Och som vi sa lite tidigare så
ja, vi tror inte vi har så stor chans längre, men vi är fortfarande väldigt, väldigt, väldigt taggade, tror mig. Det ska bli spännande. Och oavsett hur det går så har vi fortfarande ställt upp, och det känns väldigt, väldigt bra. Liksom, nu har många personer sett vår film och de vet vilka vi är. Vi har även tagit några bilder med någon. Jag vet inte om det var tidningen eller vad det var. Jag blev intervjuad i lokal tv. Och vi har sett väldigt, väldigt många bra filmer. Så jag skulle säga att det här är en väldigt lyckat event. Det var verkligen värt att åka hit. Vi har precis vunnit bästa... bästa specialeffekter. Hårt arbete lönar sig. Ja. Fan, han ser skakig. Jaha. Ja, det gör sig... Ja, han berättar för folk vad som hänt här. Han har vunnit bästa effekt, som sagt. Så nu har jag... i det här... han ringer till fans. Ett års teknik. Så ja, vi är så klara med filmhörnen nu för i år. Så vi är på väg tillbaka till lägenheten. Det var skitkul verkligen. Jag ska utveckla snart när vi kommer till lägenheten. För då kan vi byta kamera, för batteriet håller på att ta slut på den här. Men stay tuned. Tjena! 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 Nu är vi tillbaka från filmörnen. Hur tycker ni det har varit, boys? Ja, dagen känns som att den har varit väldigt lång. Men det har varit jättekul att kolla på alla olika filmer och se att det finns liksom jättestort intresse för det. För det var väldigt många som var väldigt duktiga. Filmerna var... liksom, det var ju på olika nivåer såklart, men det var väldigt liksom... alla var, gick verkligen in för det. På sin nivå. Så att ja, om alla fortsätter så kan alla bli rätt så stora, tror jag. Ja, det var väldigt många såna här. Jag berättade ju i min update-video, som jag inte var så accurate i, men skitsamma, att det finns olika klasser. Jag visste ju det en till klass som jag inte nämnde, det är supervikt. Jag vågar inte säga exakt nu, så kvotar mig inte på det här, men typ 27 uppåt tror jag det är. Och 26 är det. 26 och uppåt, ja. Det var väldigt mycket supervikt och tungvikt, i mest tungvikt, som ställde upp. Och det är 20 till 25 det är. Och de flesta där, fy fan vad bra filmer de gjorde. Fast det är också så att de har en så mycket bättre budget och grejer än vad vi har. De fick tag i såna jättedyra 50 000 kronors kameror, vet du, som filmar i 8K. Så när de använder det till Hollywood och saker. Det liksom, man märker skillnad på klipp. Och sen så har de ju större möjligheter än vad vi har. Med tanke på att de har gått ur skolan förmodligen. Men jag måste säga att jag är sjukt imponerad. Och sen så, när det kommer till oss, mellanvikt. Det var, jag tror det var 8 bidrag i år, va? Ja, 7 eller 8 var det. Mm. Det var inte så många, för det var totalt 72 filmer, fast 10 stycken av dem var no-marathon-filmer. Och det var, du fick 24 timmar på dig att göra en film, och de gav dig 3 platser du skulle vara på. Och så gav de dig 3 föremål som ska vara med, och ett tema var och en dag. Så ska man göra en film på det. Och de filmerna var jätteroliga, jag fick vi sitta och rösta på vilka vi tyckte var bra. Det tyckte jag var skitkul. Men annars, va? Ja. Bara om de no-marathon-filmerna, alltså 24 timmar på att göra en film, det var verkligen imponerande hur mycket de hade fått ihop. För det är liksom, ja, när man satt och kollade på dem, så i alla fall jag tänkte inte ens på att de har bara haft 24 timmar på sig att göra det. Utan det kändes liksom som att det här har haft
kanske inte på alla, men många hade liksom bra planering, bra manus, bra regi, bra spel, bra story. Men sen så fort man tänkte att liksom, ja, det här har de bara haft 24 timmar på sig, då blir man imponerad när man ser dem. Ja, det var, jag tror inte, eller jag vet inte hur vi skulle, det skulle gå för oss i en sån tävling. Mm. Det skulle faktiskt vara kul att ställa upp i det nästa år om det blir bra. Det vore kul att prova. Ja. Nog om det. Det har ju, jag var med i en intervju idag. Det kom lokal tv. Jag tror det var Karlstads lokal tv, men det kan ha varit Värmlands tv också. Då frågade de mig massa frågor, för de fick inte vara med bara för att jag var med en regissör, tyvärr. Men då frågade de mig massa frågor om hur jag skrev manuset, varför jag valde att göra den på engelska, om det kommer en tvåa och hur jag kan förklara slutet. Nu har inte ni sett filmen än, de flesta av er, så ni kommer inte fatta det direkt när jag pratar om nu. Men det är väldigt tankeställare om jag säger så. Och för övrigt, han som intervjuade mig, han var intresserad, det märkte, så jag blev skitglad. Men det var också pirrigt, för jag har aldrig varit med i intervju någon gång i tv. Det var skitläskigt, han kommer så här med mygga och sätter här och jag bara, ja, ska jag snacka nu? Okej. Okay. Ett tredje svarnag, ja, du vet. Det var fränt, men det var också pirrigt. Sen så tog de bilder på oss. De bad oss att följa med ut, så var det en tjej som tog några bilder. När vi stod utanför biblioteket. Dressman reklam. Ja, Dressman reklam. Vi kommer synas på posters på Dressman, så kolla på det. Nej, men det, jag vet inte vad. De kanske kommer upp på FB, jag vet inte. Men gör de det så där ni får se dem. Så vi har kollat film hela dagen. Som sagt, 72 bidrag och vi såg nästan alla. Vi var ju tvungna att gå och äta bort emellan och de körde ju liksom allt på en gång så här. Det var bara 10 minuters paus emellan passen. Men som tur var så fara så här kom och gå. Så att, ja, det var så. Ja. Vi ville ju såklart se så många filmer som möjligt, men ja, man måste ju äta, så att vi missade ju några. Men vi såg väldigt många ändå. Mm. Vi kom lite sent mot vad vi trodde vi skulle göra. Det började 2009. Vi var där typ 10 i 10 ungefär. Ja, jag kollar klockan. Ja, ah, okej, okay, ja. Och då hade vi missat några filmer. Men det var typ den största delen vi missade. Sen missade vi lite på filmpass 3. Men annars så, vi har nästan sett allting. Om jag får tippa själv, har jag säkert sett typ 45-50 filmer. Mm. Eller mer, jag vet inte. Det är inte så bra på mat. Han är det låter ganska mycket, men det är liksom, de är max en kvart. Vissa var bara en minut eller något, så att... Men det var så kul, för det var så mycket olika grejer liksom. Det fanns drama, det fanns komedi, det fanns dokumentär, musikvideo, en trailer till och med. En helt random video som gjordes i, det var en flash animation. Ja just det, det var någon som hade ställt upp med en sån här flash video, ni vet, när man animerar tecknade gubbar. Den var 20 sekunder lång. Jag vet inte hur jag ska beskriva det, men det var fan inget seriöst bidrag i alla fall. Men det var ändå lite roligt att se den. Mm. Och den kom direkt efter slutet på en så här ganska djup och liksom intressant, liksom verkligen intressant och liksom tankeställarfilm. Så kom den helt liksom inte planerat liksom vi hade inte tänkt oss att ja, nu kommer en sån här jätte så här. Och så bara boom, okej. Okay. Liksom avbröt hela det seriösa som han hade byggt upp från förra filmen. Mm. Och sen så, när ungefär var det vi prisutdelningen började? Ja, det var ju... 28? Nej, det var lite senare. 28 ungefär. Ja, och då så var det prisutdelning samtidigt som de flesta åt mat, även vi då. Det var vegetariskt. Mm. Och då drog de fram massor av vinnare. Och nu kommer jag inte ihåg alla priser i huvudet, men de viktigaste priserna var ju mellanvikt, alltså bästa i sin klass där, bästa i lättvikt, bästa i tungvikt, bästa i supervikt och filmörnen. Filmörnen är ju bästa priset du kan få. Det är alltså bästa film i alla kategorier, ja. Av alla bidrag, den bästa filmen som har skickats in. Alltså tekniskt sett bästa filmen i Värmland. Ja. Och sen så fanns det massor, eller massor ska man inte säga, kanske
10, 8 8 är det nog. 8 andra som man kan få diplom för. Som också är en jävligt nice pris. Och jag, vi hade sett massor av såna här filmer. Och jag ska vara seriös nu. Jag hade inget hopp alls. Vi var typ lite ledsna så där, bara nej, det blir nog inget, men det var kul så här. Men sen sitter vi där och då ska de prata, då ska de dra upp specialeffekternas vinnare. Och då så började Alvin Eden titta på mig. Och jag tänkte bara, nej, nej, det fanns så himla mycket snyggare. Och så säger de Dying Mind. Och jag bara, vad fan? Va? Jag blev typ tom i huvudet och så bara, ska jag gå upp? Ja, okej. Så vi vann bästa specialeffekter. Det vill säga, vi slog ut vuxna människor som har en hyfsat stor budget i sina filmer. Och jag sitter i After Effects och liksom bara redigerar. Vi har inte spenderat pengar på den här filmen egentligen. Kan vi få ett yay? Ja, ett yay! Vi är asglada verkligen. Vi tog tyvärr inte mellanviktspriset. Men det är just för att... Men de som vann det, de förtjänade det verkligen. Ja, de förtjänade det, absolut. Det kvittar... En applåd för dem. Ja. Det, bra. Det kvittar helt och hållet att de hade en... budget att det märktes på bildkvaliteten. Ja, de hade en jättedyr kamera att filma med. Den filmen hette Ångest med en handfull av stoff, tror jag. Och den var my god, alltså den hade ett lite konstigt koncept som inte blev riktigt förklarat, men lite vår stuk. Ja, det var lite vår stuk, liksom att det var liksom man fick tänka lite själv liksom, okej, vad är det som händer nu? Ja, men själva filmen, hur den spelades ut, skådespelarnas insats och specialeffekter de hade var skitbra, verkligen. Det handlade om två tjejer som var strandsatta på en öde ö. Och sen så kom det någon typ döden eller någonting, jag vet inte, det var någon klätt i svart. Som varje död sak som den rörde blev till sand. Så till exempel, var det en råtta som dog? Eller var nej, alltså först var det en fisk. En fisk, det är väldigt stor skillnad. Så liksom, han tog upp en fisk som de här tjejerna hade rört då, och skulle skura upp. För det var bara saker som de... Skära. För att det var bara saker som de rörde som blev nu gjorda till sand. Vilket jag inte riktigt, vilket var lite konstigt för logiken i själva filmen. Men i alla fall. Så att han tog upp den gjordes till sand. De gjorde en lägre eld, han gick över den gjordes till sand. Och sen, ja, jag vet inte riktigt om det är spoiler att säga hur det slutar. Men, ja, jo, det är det. Ja. Men, vi låter det vara. Ja. Filmen var i alla fall väldigt, väldigt originell, skulle jag vilja säga. Jag blev imponerad. Men det var också då jag förstod att okej, vi har ingen chans mot de här. Men det kändes jättebra ändå, för vi vann faktiskt någonting. Det är första gången vi ställer upp och första gången vi gör en kortfilm någonsin. Alltså en seriös kortfilm. Ja, vi har ju gjort liksom, eller kortfilmer har vi inte gjort. Gunnar har vi gjort, men den var inte direkt, alltså vi kan inte jämföra. Nej. Alltså, den var ju seriös på den tiden. Ja, den gjorde vi egentligen inte för just kortfilm, utan nej, blev så lång därför att vi ville ha en så mycket grejer. Ja, den gjordes ju för över 2 år sedan. Ja, det var länge sedan. Då hade du långt hår. Ja. Jag hade långt hår. Då har du klippt dig. Ja. Det kommer växa. Jag börjar ha långt hår nu igen. Ja, jag växer också ut på hår förresten. Ja, jag med. Ja, du är nästan flint där. Ja. Ja, jag kan förresten hämta diplomet som vi fick. Ja. Ja. Det ser ut. Men vad fan. Det ser ut så här. Om ni ser. Och det står då Dying Mind, Eddie Sarnoff och Alvin Johansson, bästa FX. Filmerna 2016. FX, det är ett specialeffekt. Ser ni mig inte så bra. En lekfull actionfilm där effekterna inte bara håller hög standard utan också fungerar bra ihop med själva berättelsen. Det var den kommentaren vi fick. Och det betyder ju mycket. Det är nice. Och så har vi juryns underskrift där nere. De som bedömde om vi skulle vinna eller inte.
Ska vi på där? Ni kan freeze frame om ni vill ha deras autografer också. Det är... Ja, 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 så ni kan liksom bara... Jag kramar om varenda en, så var de sjuka. Sen så fick Alvin nu ett varsint sånt här. Där det står så här. Och då står det... Jag fick ju inget av, för att jag var inte med. Nej, men det är för att Alvin och jag är regissör till den här filmen. Och då... Ja, det var väl därför. Ja. Då står det, grattis till ett års teknikmedlemskap i Värmlands filmförbund. Och vi vet inte riktigt vad det betyder. Jag skulle ringa alla mina kompisar och mina föräldrar och berätta. För jag visste inte vad jag skulle ta vägen. Det var så, jag var så jävla glad. Så första gången vi gör något sånt här och vi tar hem ett pris. Jag fattar det inte alltså. Men det betyder mycket, för jag har lagt ner mycket tid på effekterna och redigeringen i den här filmen. Men sen då, det bidraget som vann filmen, vi måste snacka lite om den. Ja, det måste vi faktiskt, för den var riktigt bra. Okej, så. Den var gjord av två tvillingar i tungviktsklassen som gjorde en animerad film faktiskt. Gjord typ stop motion stil. Exakt. Ja, exakt stop motion. Käft. Den hette Military Besiege the Snow... Castle eller något sånt här. Ja, programråd där borta. Så. Ja, i alla fall. Så att, vad det handlade om var att några amerikanska soldater skulle störta någon nazibas. Typ, för att de inte skulle kunna använda nuclear vapen i andra världskriget. Den var en actionkomedi. Och vi såg den och jag är jävligt glad att vi gjorde det. Jag skrattade ashäkt, jag asflabbade till den. Den var så jävla rolig. Den var skitrolig, verkligen. Ja. Tänk typ South Parks humor. Typ sån. Det här är officiella titeln. Military Men Seize the Snow Mountain Castle. Fast jag tror faktiskt att det stod besiege i själva filmen. Som de sändes den. Men det som är intressant med den här filmen då, och den vann ju filmarmen, det var att de var i LA, alltså Los Angeles, i USA. Och uppträdde någonstans med den här filmen. Och de vann där också. Och det var liksom... Då fattar man att juryn valde att den här skulle vinna. Men de förtjänade verkligen. De hade, det var stop motion. Jag har gjort massa sådana. Så jag vet att det är riktigt jobbigt. Att bara liksom ta kort, flytta grejer. Det tar lång tid. De sa att det tog 6 månader. Att skriva manus. Från start till slut av projekt. Men det var liksom, det var humor, det var snyggt redigerat, snyggt gjort överhuvudtaget. Och voice acting var riktigt bra. Det märktes också att de måste haft en väldigt högt kvalitet på micken. För att det var absolut ingen brus. Det var helt... crystal clear i allt man hörde, och deras dialekter på nazisoldaterna var perfekta för liksom det var en verkligen perfekt tysk dialekt som man skulle kunna tänka sig att det var. Eller, överdriven bara. Överdriven komiskt liksom. Man överdriver för en komisk effekt. Ja, precis. Så ja, den var jävligt bra. Jag hoppas på att vi ska kunna hitta länkar till de här filmerna vi har pratat om, för jag vill gärna dela med mig av dem. Och jag vill gärna se dem igen. Ja, samma är, alltså de är sjukt bra. Sjukt bra, verkligen. Jag är så jävla stolt över Värmland. Mycket bättre än jag förväntar mig. Men wow, vad du lät ner dem. Ja, men varför? Nej, jag menar inte så. Men alltså jag känner ju inga som jobbar med film egentligen. Nej, förutom oss, fast vi är ju från lilla Kristinehamn. Ja, men jag har inga kompisar liksom, förutom vårt gäng som håller på med film på ett seriöst sätt. Ja. Och det visar ju sig att det finns jävligt många som gör det. Och ja, impad helt enkelt. Men jag antar att vi får runda av det, annars sitter vi och repeterar oss för mycket, tror jag. Men jag vill bara säga att det här är slutdelen av en vlogg vi kommer ladda upp på vår YouTube-kanal. Där ni får följa med oss. Från början till slut av filmmörnsresan. Från när vi åker tåg till när vi har gått ut ifrån filmmörnen mitt i kvällen. Där, på kvällen. På kvällen. Ja, på kvällen. På kvällen, 8:30. Bärsas ut i klockan 8:30. Ja, det var första gången vi vloggar. Vi gör en sån vlogg, men jag tror att den blir bra. För vi filmar ganska mycket, så det är kul att titta tillbaka på också. Så får ni se hur det såg ut där inne. Men ja. Fast... En liten kritik till ifall det är någon från filmarna som råkar se det här och kanske kan tänka på det här till nästa års filmarna.
det är att de höll ju själva prisutdelningen samtidigt som vi åt, eller som de åt, jag fick inte äta, för att jag var inte del av regissörteamet, så jag fick inte äta, vilket jag gjorde. Och då hade de det i samma lokal där vi åt, självklart, eftersom vi hade det samtidigt som folk åt. Och det är ju bra på sitt sätt att man kan liksom äta samtidigt och så, men det hade känts mycket coolare att ha det i stora liksom, biosalen där de visade filmerna. För att då känns det mer som så här Oscar-gala, om man säger. Ja. Liksom att, för att då har man ju scenen längst ner, alla liksom, har bra sikt på alla som kommer upp. Och liksom, det hade, plus att då kan man till och med visa kort klipp ur filmen som vinner bakom, ovanför de som kommer ner och står där nere. Det, liksom, det hade varit långt mycket bättre att ha det i den liksom biosalongen där. Ja, jag håller med Edvin. Och om någon råkar se det, tänk på det. Nej, men jag tyckte att prisutdelningen var bra faktiskt. För det var trevligt, men det är klart att det hade varit lite coolare då. Ja. Jag tänker inte, du klagar inte igen. Kan du bara... Nej, alltså jag la bara in det som idéförslag. Ja. Ja. Nu är vi klara. Mm. Ja, vi är jättetrötta. Nej, jag är inte så trött faktiskt. Ja, men nu ska vi kolla på Nyckeln till friheten, så... Nyckeln till frihet? Har ni den? Har ni sett nyckeln? Shawshank Redemption. För jag behöver ta mig till friheten, men jag tappar nyckeln. Ja, okej. Okay. Nej, fy fan vad dålig jag är. Ja, skämt. Bye! GG. Vi är på väg till Karlstad. Vad säger ni grabbar? Där har vi Alvin. Där har vi Braille, The Legend himself, Brolle. Va? Vad ska vi göra? Jag vet inte. Braille. Det är så här, typ diagram för att ställa upp i vilken ordning. Så vilka scener det är, liksom, på något vis. Ja, då har vi sett The Judge och vi ska snart lägga oss för en stor dag imorgon. Och Edvin är weird som fan. Ja. Ja, jag går och lägger oss. Ja. Nu har vi vaknat och vi ska käka frukost. Och sen 20:09, då jävlar. Ja, nu är vi på väg. Och här går boysen. Där går Alvin. Och här går Edvin. Let's do this! Too late. You can't be many. And the driver was shouting at me, shouting at the girl. Jag nyss blev intervjuad i TV, ensam. Jag är nervös. Det skakar fortfarande. Det är bra pojkar! Ja, nu ska vi käka hamburgare. Alvin är lite sugen. Det är lugnt, Janne.